En granskning som SVT gjort visar att av landets 15 största städer så är det i 10 av dem en tredjedel av förskolorna som byggts på 2000-talet som är placerade i baracker. I Helsingborg är det endast 4 förskolor kvar i baracker till hösten. Allrum är en av dem, men där trivs personalen i stort med sina lokaler. De är bra, förutom det att ljudet är lite mindre bra. Det blir väldigt hög volym i dem. Annette upplever förskolelokalen som ljus, fräsch och rymlig. Men golvet är lite svajigt och det blir resonans i det, vilket orsakar ljudproblemen. Man får ju planera verksamheten för att minska ljudet helt enkelt. Att barnen är på många olika ytor. Och är det många barn i ett rum så får man fördela dem på olika ställen i just det rummet. Uppsala är värst i Sverige, med 3 av 4 nya förskolor i baracker. Och i Allrum så tror inte Annette att baracken ska försvinna. Det känns som om den får vara kvar här rätt så länge till faktiskt. För den här byn ska utökas. Framtiden är en större by helt enkelt. Rätt så mycket större. Mm. Med fler barn? Precis. Det är ju familjer som flyttar hit. Ett av barnen, Oliver Wiklund, vet vad han trivs bäst. Det är kul att leka inne. Är det Legot som är bäst då eller? Mm.